Hej, hej och välkomna! Det är en lapp som sticker ut från min keps som har dåligt i vårt. Du har gjort det hela tiden! Ah, jag vet. Varför säger du ingenting? Jag vet. Är det sånt där som typ kan låta mig ha en sån här spot-grej här utan att typ reagera? Jag har inte tänkt på den. Du har trott att det var min stil. Att en parajumper-lapp stickade ut från. Hej och välkomna hit. Titeln har redan avslöjat vad fan det är som händer. Det här har varit en så efterfrågad video. Ni har velat lära känna tjejen som har figurerat i min senaste video. Det har varit jävligt mycket snack på TikTok och på Insta och så vidare om vad fan det är som pågår här egentligen. Vi skulle ju spela smarta och censurera ditt ansikte, var tanken. Hur lång tid gick det innan hela din identitet och din familjs personnummer var ute på Flashback? Ja, nej, 2 sekunder. Ja, exakt. Det gick jävligt fort. Men jag tänkte i alla fall så här, vi kommer inte exposa vem du är förrän nu. Och även om de flesta kanske vet så har jag velat hålla det hemligt så pass mycket som möjligt. Men nu är hon alltså här och jag är stolt att presentera. Du kanske vill säga ditt namn då? Eleonora Rosales González Amido. Är inte det rätt? Nej, hon heter Ellie då. Även kallad Elsie. Jag måste också bara tillägga till kameran att vi är sjukt trötta. Vi har ingen energi överhuvudtaget. Det här kan antingen bära eller brista. Det här kommer antingen bli skitkul. Eller så kommer vi vara de stelaste människorna i hela världen. Jag är jävligt, jävligt trött. Kanske för att vi har liksom varit i 3 timmar i rummet. Och ni vet vad som händer där borta om man säger så. Nej! Nej! Du får inte stressa! Nej, det där kommer jag inte ta med. Eller så gör jag det och bara skiter i vad hon säger. Men ja, nu är stämningen redan död. Och ja, det där faktiskt. Ja, det var respektlöst och skit dåligt. Okej. Sammanfattat, Q&A, oss två. Hon privat, jag privat. Alltså, frågor om oss allmänt som personer och som par. Eller alltså... Vi är ett par. Jag vet inte, vi har ju blivit det är lite längre. Vi la ut första dejten och alla bara, Alex nya flickvän. Ja, exakt. Okej, okay. Och sen har det blivit att alla går och säger det. Och ja. Vi har råkat säga det och så blir det och sen vi har liksom typ inte haft snacket om det här är en relation eller inte. Förrän, och vi har typ det live nu typ. Det är typ det som händer nu. Är vi... Men nu har jag postat en bild på dig på Instagram så att säga, eller på story. Så att jag vet att jag vill inte vara med någon annan ändå och vi pratar inte med andra och så vidare. Så jag antar att vi liksom är typ tillsammans nu då, eller? Ska vi ha det här? Ja. Så transparent är det. Men jag vill ju typ ha en lapp. Av dig. Jo, jag vill typ ha en lapp där. Där det står, får jag chans. Jag visste det. Ja. Jag visste att du skulle säga så. Ja, jag vill ha en sån. Ja, men jag läste det i efterhand då. Ja. Kommer den gå ut på Insta story den lappen? Är det lite väl cheesy kanske? Om jag har en riktigt bra dag, då gör jag helt dampig, då kan den. Då kan det vara en lapp där så får jag chans på det på Insta. Så hemska är vi. Nu slösar vi inte mer tid på det. Vi är ett par antar jag. Ni har ställt frågor, ni ska få svar på dem. Let's go! Vi är jätteheta redan. Vänta, jag vet inte din kod. Jag vet inte din kod, eller? Jag vet inte din kod heller. Nej, men du kan gärna få veta min kod. Säg din kod då. Nej, jag behöver komma in i din lur först. Ja. Men vad gör du? Vad var det för konstig kod? Det var inget samband med någonting. Det är fan min mammas person. Ni kanske undrar varför sitter jag på den här sidan och inte på den där sidan. Jo, därför att vi båda tycker att vi båda är snygga från en viss vinkel. Vilket är den som hon sitter på nu. Och det här blev en diskussion, vilket ni nu ser. Alltså, jag förlorade. Men... Jag har lovat, men det är typ inte ens fair för att så här, vi sitter nu i det här rummet och har sämsta jävla ljus. Så det spelar ingen roll vilken jävla sida jag sitter på, för det är lika illa. Nej, jag ser ju, den här profilen är den värsta, jag vet. Alltså nej, hur jag ser ut, jag tycker örat är konstigt. Du kan ju sitta såhär. Ja, men jag vägrar att sitta så, det känns konstigt, för jag vill ju titta på det, förstår du? Men nästa video så kommer jag gå på den sidan och därmed motherfucking basta. Då ska vi ha jävligt bra ljus också. Ja, det kommer vi lösa. Det är väldigt många som frågar ändå, trots att du har ändå blivit outad som min tjej och sådär. Så är det väldigt många som frågar, är ni tillsammans nu? Och som det avslöjades 2 minuter och 50 sekunder in ungefär så är vi typ det. Så att, ja. Det känns lite ogulligt. Det är typ det när man sitter här framför en kamera liksom, men det som vi har utanför det är inte ogulligt. Nej, det är jävligt. Det är typ det gulligaste jag har sett. Ja. Typ.
Och då inkluderar vi romcoms och hela köret. Ja, det är alltså liksom på den nivån att mina vänner inte ens vill vara med när vi pratar. De gör, hennes vänner gör så här när vi pratar. Ja, nej, typ, men de kan inte ens kolla på mig. De har 5 minuter paus innan de kollar på mig, ja, i våra samtal. Och de är helt röda i ansiktet och de har panik. Ja, men du snackade ju om att de är inte vana vid att se dig vara gullig och god liksom. Det typ ser jag som en nära. Du, typ. Ja, den har du plockat fram själv. Ja, ja, han har den tendensen att göra det hos folk. Men det var ingen skärmigt. Nej. Det var inte det. Ska vi köra på, vad är den bästa egenskapen hos mig och hos dig? Okej, okay, får jag börja? Bästa och sämsta. Och sämsta? Ja, ja, du får gärna börja. Nej men, ja. Då vill du att jag ska börja? Ja, för att jag måste tänka lite. Okej. Okay. Otvivelaktigt din öppenhet. Och hade du inte varit öppen som person, så hade jag aldrig kunnat känna att jag kan vara så öppen som jag är. För jag är extremt öppen om det är så att det är till en person som jag tycker förtjänar den sidan av mig. Och det hade aldrig gått om jag hade känt att du försökte liksom hålla tillbaks någonting på något sätt. Vi har snackat ganska mycket om det. Att du har en väldigt öppen personlighet. Också antar jag till väldigt få, eller vad man ska säga. Ja, förstår, det är bara till folk i min närhet. Alltså jag skulle säga att jag är väldigt reserverad när det kommer till nya personer. Ja. Väldigt. Jag har typ märkt det. Du får ju stress runt. Ja, ja, men det är också att man vet typ aldrig vad folks intentioner är. Nej. Så att såhär, för mig är det väldigt såhär. Men när jag väl är nära någon, alltså, då det finns, alltså det finns inga spärrar alls. Nej, då, nej. Då är det allt från himmel och jord som kommer ut. Ja, jag det är så om jag tänker på en jävla morot. Alltså då kommer jag säga, jag tänker på, alltså det finns ingen. Ja men det är exakt så jag är. Det är det här jag menar. Det är exakt det här som. Men jag tror att det krävs två öppna för att det ska bli öppet. Förstår du? Om ja, men är, annars får den andra stör sig på att den andra aldrig säger något. Ja, men, alltså, så här. Exakt. Jävligt kär är jag faktiskt. Jag vill bästa. Okej, det var bästa. Ja, men då får jag säga min bästa med dig då. Okay. Och sen så tar vi det dåliga sen. Ja, men du får inte härma mitt svar. Nej, jag vet inte vad mitt svar är. Okay. Men det bästa med dig är att du är dig själv till 110%. Mm. Alltså det finns få människor som kan vara sig själv till 110%. Alltså du så här, du bryr dig inte. Alltså du kan gå på gatan och typ, nu kommer jag låta jättesjukt att prata om bajs typ, och du bryr dig inte om att Agneta går och sitt hundbrev eller. Nej, inte, jag skiter i det. Alltså, nej men alltså det finns liksom, du sitter inte och anpassar dig efter vad andra tycker och tänker, utan du bara är dig själv utan att så här, behöva gömma din personlighet. Ja, och det både på vinst och förlust. Ibland så bär det hela vägen hem, och ibland så i förhållandemässigt för att hitta någon, så tror jag att man måste vara jävligt utåt sådär. Alltså man måste typ vara så. Alltså, det, ja, jag har märkt det är såhär, att du har en väldigt stark personlighet. Och det är typ få människor som egentligen har en personlighet. För alla är så jävla byggda av samhället. Och ja. Formad utav deras omgivning. Ja, exakt. Såhär, så sitta i fack. Du måste vara på ett visst sätt. Förstår du? Ja, det var det du fastnade hos oss med, eller? Ja. Sen, ja, du får börja med det. Det är lite dåligt att du är lite för charmig. Ja, jag fattar. Det kan, jag vill inte att någon ska gå och tro så här, Alex gillar mig för han är trevlig. Men alltså det är ändå bra på ett sätt, för jag så här, man vill ju inte, alltså man vill ju inte så här, synas som en dålig människa. Nej. Så här, du är ju ändå trevlig och så, men jag tror att folk kan typ uppfatta det som att du är frukt. Ja, det fast att du kanske inte är det. Så är det, och grejen är att jag har faktiskt nu börjat jobba med det som fan. Alltså, och det här har varit en del av min personlighet som jag har hört förut att det här är ett problem. Alltså så där med tidigare man har träffat och så. Men då har jag inte känt att det är värt att skruva av den grejen. För det är den grejen som har tagit mig till, framåt i livet. Mm. För att jag har någon sorts karisma, du vet. Enligt andra i alla fall. Men för dig så, jag har typ börjat vara otrevlig mot kvinnor nu på senare tid. Men det behöver du inte vara. Men du behöver liksom inte, alltså så här, kanske avsluta konversationen vid de här basgrejerna. Hej, hur är det? Okej, bra. En diskussion. Exakt. Du är rädd för att en tjej ska liksom börja känna sig bekväm med din närhet. Ja, och sen, för varför? Ja, och det är med all rätt. Alltså, jag förstår det. Men sen behöver man inte vara otrevlig. Alltså, som sagt, så här. Men att man liksom begränsar konversationen. Ja. Om det inte är någon som är i din närhet såklart. Men jag menar om det är liksom någon främling på gatan som kommer fram och ska prata med. Ja, exakt. Då kan jag surra iväg i 45 minuter. Och det måste jag jobba på. Du har ju sagt att jag är den som kommer stå för charmen i den här relationen. Första gången jag typ sa det. Du är också charmig tycker jag. Men du är väldigt bra på att sätta upp den här fasaden gentemot andra. Och, sådär. Och det är jag fett tacksam för. Om det hade varit två
skärmtroll som hade sprungit. Nej men gud, vi hade bråkat. Ja, nej, det hade varit knas alltså. Fortsätt ta garden uppe, sänk inte den för man har fucking noll. Ingen ska in bakom de där murarna, så det kan jag säga på en gång. Ska vi se om du kommer ihåg min kola? Nej, helt omöjligt. Men slut, okej, kolla. Helt omöjligt. Ja, det är den konstigaste sifferkombinationen jag har sett. Min mamma ska skriva. Ja, just det. Okej, ja. Din mamma är liksom 10 år äldre än mig bara, typ. Abba, hon är det! Men ja, fast det är ändå äldre än vad, alltså du och jag har bara... Alltså, kan vi bara diskutera en snabbis om att du och jag har bara 6 år ifrån, men folk som jag har läst lite kort är så här. Att jag springer efter småkring. Jag är så trött på att höra det. Ja, men det är så jävla konstigt, för det är så här, 6 år är ingenting. Du är fan snart 25, det är inte så jävla konstigt. Nej! Men jag kanske bara ser yngre ut, jag vet inte. Jag tror typ det. Skäms på er, jag tycker fan inte att... 6 år är ingenting. Vad, är 24-25 år? Är det småkring? Nej, men det är som att folk, så här, föräldrar har ju typ så här 15 år emellan. Ja, skäms på er. Så inte säga att jag är någon sorts... Jag vet inte, jag kommer inte ens droppa ordet, men typ så här, P-ordet. Sämsta egenskapen med det, ska jag säga. Jag skulle inte säga att det här är en dålig egenskap, men jag skulle säga att det här är en egenskap som gör att vi kommer, det kommer inte vara tjafsfritt där. Det kan vi säga på en gång. Det kommer det inte vara. Våran relation. Men det är också så här, det är inga större grejer. Nej, det är inte det. Det är bara, och det tycker du är farligt, att det inte är större grejer. För då tror du att det kommer bli jättestora tjafs om större grejer. Men samtidigt, vadå, vad ska en större grej vara? Vi båda håller oss på mattan. Om man bara håller sig på mattan och gör rätt gentemot varandra och respekterar varandra, då finns det inga stora gider. Min poäng är att det är extremt envist alltså. Det är extremt. Ja, men du också. Jag också det. Jag sa så här. Om jag kommer dra hela hat och grejen. Jag kommer dra hela hat och grejen. Det är så jävla onödigt. Nej, det är inte onödigt. Ja, det är onödigt att den hände. Men det är ändå viktigt att de fattar. Okej, men du måste också förklara vad jag satt och gjorde under tiden också. Ja, exakt. Du satt och målade naglarna eller något, antar jag. Jag satt och fixade naglarna. Ja, det gör hon i 3 timmar. Tycker jag är helt ovidkommande egentligen till det jag ska säga. Det har ingenting med det att göra. Jo, för att det är så här, jag var ju tjurig för att jag satt och gjorde naglarna i 3 timmar. Okej, ja, du var tjurig, du var grinig. Och så sa hon så här, vet hon, det hade hänt en grej i hennes privata liv. Och så sa hon så här, ja, vet du vad jag hatar mest i hela världen är? Och då sa jag så här, jag brukar använda ett ord i de situationerna. För jag älskar att prata om hur mycket jag hatar så olika saker. Och då brukar jag säga att jag brukar använda ett ord som är, mitt hato är. Det sammanfattar det väldigt bra, det är ett roligt, ganska skojigt ord. Och du slipper liksom 8 olika meningar för att beskriva en väldigt enkel sak. Då sa du såhär... Gitarren! Att den drog ett ackord, va? Ja! Det finns en gitarr här som... Min röst är så stark att den drog ett G-moll. Jag vill spela. Oh, ja. Det var jävligt ostämt. Just det, du kan också spela gitarr. Ja, men inte nu. Men annars kan jag. Där har vi en grej. Vi snackade om tidigare att vi aldrig skulle vara ett sånt par som har en sak gemensamt. Typ så här, maratonpar. Kom, vi kan stänga en referens här. Ja, exakt. Bara från par som har kexchokladmössor. Det är matchande. Det där är det osköna som finns. När ett par har en gemensam hobby slash syssla slash livsstil. Det tycker vi är ganska oskönt. Men vi skulle alltså potentiellt kunna vara ett gitarrpar. För vi båda kan spela i smyga. Ja, vi skulle aldrig outa det. Och sitta och prata låtar så här, som en duo. Det kommer inte att ske. Nej, vart fan var jag tappade? Nej, vänta. Vart var jag? Vi skulle prata om hato. Just det, så bara. Då kan du inte bara använda det för ordet hat då? En grej är viktig för dig, har jag märkt. En grej är viktig för dig. Det är viktigt för dig att inte använda något ord som jag använder i ditt vokabulär. Nej. Det känns viktigt för dig. Nej, det är inte så. Vet du vad det var? Den där grejen, vi har inte pratat om den här grejen. Nej, vi har inte snackat. Nej. Det här är första gången vi ser det. Det kan sluta helt bra. Grejen är så här. Att jag ville bara få fram det jag ville säga. Jag ville bara säga vad det var som jag hatade i stunden. Hatade du, mest i hela världen. Ja. Och du bara satt där och bara, säg hato! Säg ordet hato! Ja, ja. Jag bara, men va? Ja. Kan jag få prata klart? Ja, men, så. Ja, men det jag hatar mest i hela planeten Tellus, ja, eller vad du säger. Du bara, ja men kan du bara säga ordet hato? Och jag bara, kan jag få säga det? Exakt, säga till sist så bad du inte ens det att använda det i ett sammanhang. Till sist sa jag bara, säg bara ordet hato, och sen gå vidare. Och då blev jag mer triggad. Och då vägrar hon! Det är inte det. Hade du bett mig? Hade du bett mig att säga ett ord, vilket ord som helst? Kan du säga ordet trollsvamp? Då hade jag sagt trollsvamp. När du är jätteexalterad och vill berätta någonting. Ja. Hade du avbrutit hela historien? Ja, för att du ska säga kaffesump. Jag hade gjort det. Jag lovar att jag hade gjort det. Nej, jag tror inte på det. Okay. Jag ska testa den på en gång. Okej, gör det. Och det här blev... Vi bråkade alltså på riktigt. Och la på i luren på varandra och alltså allting. Men det dröjde 5 minuter. Vi har fortfarande inte
Typ. Nej, vi är inte tillsammans om den här grejen. Nej, typ allt men, inte men alltså. Det är så här, det tog också 5 minuter innan jag ringde upp och bara, kan jag få säga det jag vill säga nu? Bara så? Och du bara, ja. Och du bara, ja. Och så sa jag det. Och sen så gick vi vidare. Med nej, jag sa så här, nu kan du berätta vad du ville säga. Och då sa jag, nej, jag tänkte inte göra det nu. Du drog den där. Ja. Du gick med på. I alla fall, båda är envisa. Hon till och med, kanske till och med mer än jag. Jag vet, det är lite oklart fortfarande. Men i alla fall, det är väl den enda sämre egenskapen. Just i form av att det kan leda till att vi kommer tjafsa ibland. Och sådär. Men annars, det går ofta fort över. Ja, men exakt. Och sen så är en väldigt bra egenskap ju också. Att du, allt det här är ju 10 av 10 poäng. Och det kan du fucking inte förneka, era motherfuckers. Hur känns den relationen du är inne i nu jämfört med den förra? Och i så fall, vad känns bättre? Det känns ju ganska riktat mot mig. Eller hur? Och det här kanske blir lite mycket att svara på utan att såra någon och såga någons personlighet. Så jag kommer vara väldigt försiktig med hur jag uttrycker mig här. Vi båda har liknande tankesätt vad som är viktigt hos den andra. Om jag säger att det är viktigt för mig att till exempel... Nu kommer jag gå in i det här igen. Alltså jag har gjort det väldigt många gånger nu. Men ja, men att det, du vet, man håller sig trimmad. Och, alltså, eller att det, du vet... Jag kan inte dra det. Okej, men vi ser likadant. Jag och du ser väldigt likadant på vad som är rimligt och vad som är orimligt. Jag kommer inte fördjupa mig mer i det. Båda prioriterar ärlighet ganska högt. Det känns som att jag har väntat, det här kommer låta sjukt, men det känns som att jag har väntat hela mitt liv på att träffa någon som är som du. Och allt annat har egentligen bara varit liksom... kemin typ, den är ju på en helt annan nivå. Alltså det kickar ju på en sån nivå som så här, vi är så jävla lika på ett sätt, fast ändå inte. Jag vet. Men personlighetsmässigt och så här humor och allting Alltså jag ibland jag kan bara kolla på dig på FaceTime så jag kan börja skratta för jag tycker du är alltså det finaste jag någonsin har sett i allt. Och sådär. Jag trodde aldrig att det skulle hända mig att jag kände så till någon. Det här är skillnad från dig och alla mina andra relationer. Jag har aldrig varit så här säker på att jag vill vara med dig tills, alltså... Alltså... Du friar till mig i den här videon. Två första samtalen, så bara... Jag var typ... Nej, men jag bara... Det första liksom när jag klickade, jag bara fuck. Så här, för mina tankar var inte att liksom gå in i någonting för 5 öre. Och så bara, efter jag bara fuck. Hur kan det klicka så jävla bra? Ja, efter första det samtalet. Var så här, alltså, det var liksom ingen stel situation, ingen konstig... Det bara slöts på. Ja, jag svär. Det var som två stycken såna här nävar som bara slöt sig ihop. Och allting var typ samma på något sjukt sätt. Jag känner att jag behöver inte leta mer, förstår du? Kring, och jag är säker på att jag inte kommer behöva leta mer. Det enda som kan stoppa det här för mig... är att antingen du eller jag dör. Så känner jag. Nej, men hon tror att hon kommer dö när hon är 48 i en bilkrasch. Ja, jag säger att nej. Ja, jag är det kommer inte. Du får inte om det här, om det här liksom kommer ut nu och jag gör det på riktigt. Ja. Alltså då. Ja, det vore ganska sjukt alltså. Ja. Då har vi ögat sönder. Ja, då har vi fan gjort så. Du får hålla dig borta från bilar, du får ta tåg hem. Vi tar de här snabba då. Hur träffades ni? Alla, alltså jag lovar att de vill ha värsta så här, spännande historier om att vi bara... Har, på något sätt var våra farmödrar i så här vänner i lågstadiet. Det är liksom inte så jävla mycket roligare. Jag har verkligen aldrig sett dig i hela mitt liv. Fast vi liksom har bott i samma stad också. Det jag har aldrig sett dig. Nej. Ingenting. Och sen så bara... Och du visste inte jättemycket. Nej. Om mig. Alltså, du visste väl vem jag var. Jag visste de här skandalgrejerna som kommer ut på TikTok. Och så här att du har gjort musik och lite YouTube. Men jag trodde att jag satt och liksom kollade. Du följde ju inte mig på Insta eller något. Däremot hennes systrar följde mig båda två. Ja, det är också jättekonstigt. Ganska sjukt att liksom 75% av familjen redan följer AC. 75% har 2 personer. Och din mamma väl också? Nej. Nej, hon gör det nu. Hon gör det nu. Nej, det gör hon inte. Hon gör just det nu! Nej, det gör hon inte. Heidi, lös det här alltså, ärligt talat. vi träffades på Tinder ju. Men vi sa det. Men ni kommer ihåg, nu kommer alla säga, men Tinder, det är en knullapp. Nej, det är så jävla 2016 när du säger det. Eller när fan det var Tinder kom. Tinder är en app där folk... är ju ute efter något seriöst, alltså vad jag har förstått det som, det är, eller hur? Alltså Badoo är väl det stället där folk letar sockerpappor och så vidare och så vidare. Ja, det känns som det. Men jag hade mest Tinder för tidsfördriv. Alltså, är det så? Ja, jag har aldrig varit med om att någon söker bara ett knull på Tinder. Nej. Jag har aldrig, förutom grabbar. Ja, men det är det. Tjejer har jag aldrig sett det. Alla verkar vilja ha något seriöst.
Så det var det här, du vet ju, jag hade en Tinder run i 48 timmar. Och, så, och varför jag tog bort det var för att jag hittade det. Och då kände jag att... Ja, alltså, efter första samtalet, typ bara, jag kanske ska ta bort appen. Ja, vi båda tog bort Tinder. Ja. Helt fucking sjukt, vi tog bort Tinder direkt. Ja. Okej, vad är snyggaste kroppsdelen på våran? Jag vet inte vad jag ska säga. Dachro. Nej. Nej, jag vet inte vad du ska säga. Vad jag ska säga? Nej, det vet du inte alls. Får man välja en bara? Mm. Nej, vet du, jag kommer säga att det där händer. Är det så? Jag vet inte, ja, jag gillar det. Men gansen då? Nej, gillar inte dem? Nej, nej, gillar vi gansen? Nej, alltså, jo, såklart, men jag vet inte, what the fuck. Men jag menar dina händer, jag vet inte. Och leendet. Och skägget, du rör för fan inte skägget. Nej, nej, det kommer inte. Du rör inte skägget, det är ingen kroppsstil. Men nej, men, nej, men jag fattar vad jag menar. Snyggaste kroppsstilen på dig, det är jävligt svår alltså. Jag gillar ju hela paketet. Men jag är en höftkille. Jag tycker det är snyggt att du har höft. Jag känner att det är med nyckelben. Vad säger du? Jag hatar nyckelben. Alltså du satt och snackade skit om nyckelben. Dina nyckelben är så jävla svettiga. Nej, skoj. Nej, men jag vet inte så hatar dem. Det är jävligt tummigt för att du är exakt som jag vill ha i kroppstypen. Men nyckelbenen syns ändå. De grejerna brukar liksom inte klaffa. Det är jävligt, det är stora kontraster kring det. Alltså, gillar du semlor? Det här är alltså skillnaden från om jag slänger ut dig från det här rummet eller men, inte. Men jag vet inte, jag gillar semlor men jag gillar inte grädden. Alltså men, inte för mycket. Jag vill typ ha mer mandelmassa i. Ja men det är gott när det är mycket mandelmassa i. Alltså. Ja det ska ju liksom vara mer mandelmassa än grädde. Och grädden. Ja okej. Okay. Det ska typ vara en klump med mandelmassa och sen lite. Det är lite spraygrädde någon centimeter lager ovanpå. Okej. Okay. Ja. Men du gillar semlor liksom. Ja. Ja okej. Okay. Februari är våran fucking månad. Player. Oh, kan vi ta en? Ah, vi kommer ta repris på det. Ja. Du greppade och jag gjorde inte det! Vilka white guys vi var där sen! Den här! har ni legat... Ja, det har vi. Så jävla hårt. Behöver inte fördjupa mig i det. Vi låg för 4 timmar. Nej, gjorde vi inte! Gjorde vi visst! 4 timmar sen. Tänker ni gifta er? Det här kommer att vara att vi sitter och spelar smarta för att vi inte vill att ni ska trycka att vi är sjuka i huvudet. Ja men för då kommer de manipulera oss och så kommer vi stå där i rådhuset. Nej men alltså, vi har ju snackat om det här typ redan. Och alltså, ja, va? Typ. Ja men vi kan inte heller, vi vet ju inte, tänk om du blir påkörd imorgon liksom. Ja men alltså min intention är ju inte att vi surrar i några månader och ser vart det går utan min planen är glasklart. Det är hela vägen in i kaklet. Kommer inte gifta oss nästa månad. Nej, absolut inte. Men det är där de får jag kommer de bara Alex nya fru. Ja, det går så snabbt. Och snart som det är Alex och Elinors nya tvillingsöner som inte finns. Ja, exakt. Harold och Emma. Man vill inte Emma. Tvillingsönerna Harold och Emma. Jag vet inte hur jag kommer att återre på mig. Ja, det var jättekonstigt. Ibland bara slinker du saker. Ibland är det logiskt, ibland är det verkligen inte det. Vad tycker du om Alex tidigare livsstil? Okej, jag måste bara samla det lite. Efter Harald och Emma, ja. Det som du har gjort tidigare, det är så här. Jag har ju typ ingenting med det att göra för att jag är ju här nu. Och du är fortfarande på en behandling som jag hoppas fungerar liksom. Och gör det inte där så... Det hoppas jag att du vet att det går. Ja, men det är där. Det är där jag utgår ifrån liksom. Och skulle det skita sig så skiter det sig. Men det som du har gjort innan, allting som du... Alltså, allting som har hänt från förr, det är ingenting jag sitter och liksom lägger vikt vid. Nej, men folk som känner dig verkar uppenbarligen lägga extremt stor vikt vid det. Vi ska ju säga att du blir ju varnad stup i kvartet för att fördjupa dig i det här. Ja, och grejen är så här, jag har ändå varit så här, jag går alltid med min magkänsla och så här, skiter det sig så skiter det sig. Men jag känner inte just nu att det liksom någonstans gör det. För, och jag kommer ändå gå på mina känslor och min magkänsla. Och så här, det blir som det blir då. Ja. Ja. Som sagt, du är ju liksom ändå på behandling och du har ju ändå ett mindset att du absolut inte vill hamna där igen. Nej. Och då får jag tro på det. Jag kan inte gå omkring och
sitta och vara orolig för saker som jag inte har någon aning om för framtiden. Nej, nej, exakt. Och sen så, du vet väl att jag kan ju leva städat också. Jag har gjort det ganska nyligen, förstår du? Gatan är inte bara den där jag vet. Jag ser liksom inga tecken på någonting att du vill backa till det där. Förr liksom. Nej. Alltså inga tecken alls. Så här, det är absolut ingenting jag kommer att lägga någon vikt vid, för att det är, jag kollar framåt liksom. Helt rätt. Okej, okay. Ja, och ni alla som försöker liksom varna och alltså jag fan vad jag typ vill att ni ska hålla käften alltså. Om jag ska vara ärlig, det är också så här, alltså, de vet ju ingenting om dig, de känner inte dig. De har bara googlat på Flashback som liksom så här 90% är skitsnack på. Mm. Alltså det är liksom stort att jag pratar värmländska. Blev det värmländska? Ja, men det stod ju på någon Flashback-grej. Ja, du pratar värmländska. Men fan, det var någon som sa det här om dagen också. Ja, men det han bara, ah, hon är från Karlstad. Så jag bara, nej, det är hon inte alls. Nej, men det är så här, men alltså så här, så att man sitter väl kanske och snurrar in sig på saker som inte stämmer helt. Mm. Men ja, alltså det enda vi kan göra är bara blicka framåt och så här, visa dem fel. Ja. Prove you're wrong, nigga. Varför vill Alex mata dig hela tiden? Och varför är jag... typ likadan typ, exakt så står det, typ likadan typ, ja. Och varför är jag typ likadan typ, fan vad, jag älskar allting under 29, shoutout till dig alltså, jävligt skön typ, som verkar fatta grejer med att bara fida guzzen. Ja, du var ju typ arg på mig idag för att du åt. Du åt ingenting? Jo, jag åt mycket. Du men åt det var jättelite basmat i ris. Nej. Du åt inte ens upp riset, du brukar älska riset. Men det var jättemycket. Tycker du det? Ja, det var faktiskt mycket. Och jag hade stress för jag ville bara spela in det här liksom, och vi hade liksom inte tid. Det kom ju så här subtila grejer. Förra gången du kom så hade jag köpt en gift basket med typ så här allt godis som du gillar. Och den här gången blev det kolaremmar och de här hjärtarna, marabohjärtan. Jag kommer inte äta upp allting på en gång. Även fast du vill att jag ska typ gå upp 20 kilo. Jag tänder av tanken att jag liksom matar dig så att du går upp. Alltså, på något sjukt sätt. Jag tänder av processen att gå från en BMI-procent till en annan BMI-procent. Det var så jävla skit. Nej, jag förstår nästan det alltså. Jag hade backat om jag var dyrare. Men jag vill typ gå till gymmet, det smyger. Nej, du får inte börja bli någon jävla tights och göra squats med liksom 60 kilos rackets. Sånt där. Det orkar inte. Nej, bra. Fortsätt så. Där måste ju svara på. Vilket land? Kurd? Frågetecken. Och nu kommer vi... Står det där? Ja, kurd? Frågetecken. Jag får alltid höra kurd. Stopp. När vi började prata, första gången vi pratade, så sa jag så här, men vilket land är du från? Och så fick jag den där lite småflirtiga, men gissa. Vi säger tjejer gissa när ni vill liksom fördjupa. Nej, men alltså för mig ordet gissa är bara för att jag vet att ingen kommer någonsin kunna gissa det. Men vad gjorde vad gjorde Alexis sig? Det är den där. Ja, men du gissade rätt på R. Ja, men på den huvudsakliga. Ja. Men du kan ju inte veta att jag ska gissa rätt på Polen och Tyskland. Nej, men det är därför det är kul. Därför ställer du frågan på att ingen kan det. Ja, men ja, det var jävligt sjukt. Jag satt det är ingen annan som har kunnat gissa på det. Jag satt i Iran direkt alltså. Och jag kan, för jag sa inte det också. Jag bara 100% att alla säger någonstans i Sydamerika. Ja. Ja, det känns... Men det är antingen så här syrian, kurd eller chilenare. Ja, exakt, precis. Precis. Speciellt chilenare. Ja, men det finns de dragen. Men är man smart och kan lite grann om världen så nailar man fucking Persia på en gång. Alltså. Mm. Och det är därför jag kallar henne för min saffranspannkaka för att hon har saffrans ursprung och gillar pannkakor. Alltså, vänta, för att sammanfatta det. Iran. Polen. Tyskland. Ja, det är de. Om jag säger född i Sverige, men det räknas inte. Exakt, det räknas inte. Och jag, Gambia, Sverige. Om vi potentiellt skulle ha ett par ungar så hade de haft fem... Det tar 64 minuter att räkna upp vilka nationaliteter man har. Ja, men de kommer vara så jävla filtrade. Ja, det kommer faktiskt, men det har ju vi också varit. Så att vi har typ precis nyligen hittat vår egen identitet. Liksom. Vad jobbar du med? Jag jobbar på ett psykiatriboende. Ungefär som det vi är i just nu. Fast egentligen inte, för de har ju LSS-beslut. Hade jag i princip... Du har ju inte ett LSS-beslut faktiskt. Okej, okay, så alltså, i teorin, jag skulle inte kunna bli placerad på det stället där du jobbar. Nej, men nej, för de har ett LSS-beslut, men huset, eller vad man ska säga, där jag jobbar är inom spårpsykiatri. Ja, ja. Så att nej.
Nej. Nej, ditt är ju missbruksproblematik. Ja, exakt. De men det finns liknelser. Folk pissar ju på golvet på ditt jobb hela tiden. Man pissar på golvet här också, stup i kvarten. Ja, men jag har kanske olika anledningar liksom. Nej. Det är ju ingen som har missbruksproblematik där jag jobbar. Är det inte? Nej. Ingen av dem är knackare? Nej. Aha, okej. Okay, ja. Eller alltså, de får ju medicin av läkarna nu som är lite liknande substanser. Men ja. Det är absolut inte. Kanske man ska gå och rycka det där medicinskåpet någon gång. Och sen e-handel. Ja, handel, exakt. Och vi kommer länka till tandsmyckes. Jag söker ett ord. Sidan? Nej, det blir skitsvettigt. Jag tänkte gå jättedjupt. Nej. Jo. Jag kommer inte säga tandsmyckesorganisationen nu. Skitsamma, det där blev skitsvettigt. Hon håller på och säljer tandsmycken. Såna där. Tandsmycken kit, ja, precis. Mm. Och det verkar vara jävligt hett just nu alltså. Och jag har ju delat det ett par gånger på Insta. Och vi kommer göra så att länk i beskrivningen. Alltså på riktigt nu, tandsmycke är typ den nya grejen alltså. Och ja. Vi har bestämt att vi kommer vi ska att, ha, vi måste ha en live. Ja. Vi ska ha en live, ja. När vi bara smattrar på dina tänder. Ja, ja, det kommer bli skitfett. Och bara så att ni vet, det skadar inte tänderna. Nej. Överhuvudtaget. Hur trött är du på att torka upp kiss hela dagarna? Nej, men alltså det handlar typ inte om det. Det handlar också om tiderna. Jag vill ju ha tid att hålla på med e-handel. Ja. Och andra grejer. Ha ett privatliv. Och det kan man typ inte ha när man har de tiderna. Du jobbar ju extremt knepiga alltså, tider. Det kan vara typ det sjukaste jag varit med. Och då blir man så här, men alltså, ska jag inte få ha ett privatliv? Jag ska sitta så. Ja. Nej, det är inte där jag liksom brinner för. Men sen är det inte ett dåligt jobb. Alltså man lär sig sjukt jävla mycket. Alltså. Ja, kring alltså som man kan använda i privatlivet också. Men ja. Men ja, nej, alltså det är inget man kan fastna i tills man dör. Nej. Då blir man... Nej, men inte om man har en personlighet som där man vill sträva efter. Nej, men oavsett, sitter man där i mer än 5 år på ett sånt jobb, alltså då... Har du inte terapi själv så kommer du gå sönder. Ja, jag tror du vet ju redan nu ett par exempel som typ har brutit ihop där borta. Vi vill inte ha kvar henne där överhuvudtaget. Vad är det jobbigaste med er relation? Och jag kommer svara på det först. Det jobbigaste med vår relation är... Positiv nu va? Vad sa du? Du slänger in jättenegativ på. Nej, det är en superbra fråga. Okay. Det jobbigaste med vår relation är, för min del i alla fall... Att jag inte får vara runt i en lägenhet. Ja, det är så fucking jobbigt faktiskt. Att det jobbiga... För det blir liksom som att det liksom läggs på paus. Typ. Man vill ju ofta så här bygga upp att man ses flera gånger i veckan. Ja. Men det blir så jävla begränsat hela tiden. Liksom, vi kan inte 100% liksom... Alltså ditt rum är liksom jättelitet. Var ska utrymmen är liksom så här. Och sen kan man inte gå någon annanstans för då står det liksom 10 pers där. Man kanske inte är van med att så här, när man i början... träffa någon så står det 10 pers och liksom... Ja, och det är oftast 10 jävligt labila pers också som står och gnagar på någon kotte i något hörn. Ja. Det här är verkligen inte de optimala förhållandena. Men jag måste ändå säga på något sätt att får man det här att funka med det här knaset som är med det här och min tillvaro är inte... Alltså, självklart någonstans. Jag kan flytta imorgon i princip. Förstår du? Vilket jag typ ska också. Men ni kommer få veta mer om det sen. Mm. Det är sjukt påfrestande. Mm. Men jag brukar säga till dig också att om vi fucking klarar av det här, vilket vi kommer. Ja, alltså då är det. Då är livet latchen. Mm. Alltså jag kommer känna mig som bortskämd när jag kan bara, klockan är 4 där. Bara kan vakna och så är du där. Mm. Vi har liksom fortfarande inte sovit tillsammans. Nej, det är fan sjukt. Vi har inte spenderat en liksom natt ihop än och så där. Och jag ser så mycket fram emot det. Och det här ser, i mina ögon, ser så jävla ljust ut. Och det kan bara gå uppåt härifrån. Mm. Så det jobbiga sammanfattningsvis är att vår relation går ut på liksom 90% FaceTime-samtal. Men det är det värt. Och sen när det klickar så jävla bra så här. Det är inte jättejobbigt, för vi får ändå ut liksom mycket av alltså samtalen. Jag går runt och sjunger efter jag har lagt på mig det. Ja. Vi kommer kasta in en rolig TikTok-grej som vi båda typ kan referera till. Hur man kände efter första FaceTime-samtalet. Ja. Den kommer där, bam. Ska vi... Vi hade en till fråga. Hade vi det? Ja. Den dumma jävla. Ah, just det. Nu vill Ellie gå in och veva lite. Hon vill verkligen bli... Det här är ju för sig inte ens en fråga, det är mer ett påstående. Mm. Men i alla fall, hon vill verkligen bli känd. Vilken tjej ställer upp på visa upp sig på YouTube efter en månad?
Ja, alltså då ska vi ju gå igenom det. Jag vet inte om hon har kanske missat allt. För det första så är ju du censurerad i hela videon också. Det var ju ditt. Det var ju, ja, så du var ju så här, men nej men fuck it, vi censurerar inte. Och jag var så här, nej, det ska vara censurerat. Ja. Sen tänkte jag att hela mitt ansikte skulle vara censurerat. Men ja, så var det lite tidspress. Ja. Och du fick lite stress. Exakt, min klippare gjorde en variant där ögonen var censurerade. Och då var vi tvungna att släppa den som den var. Vi hann, du sa liksom till mig 5 minuter innan den ska släppas. Kolla på videon, jag kan inte ändra någonting. Det är som det är, jag kommer lägga ut den eller så lägger vi inte ut den. Och ja, jag bara så här, okej, okay, men videon var så pass bra. Så att jag bara, men fuck it, skitsamma då. Ja. Och jag tänkte ju typ bara så, okej, men kanske att folk liksom som känner mig, kanske känner igen mig. Men ja, det exploderade efter 10 jävla sekunder. Alltså det tog bokstavligt talat 11 sekunder, ja, så var hela din identitet undanröjd och sådär. Ja. Och sen var vi kanske inte så smart, för du hade ju kommenterat mina bilder. Ja, jag vet, men jag tänkte väl inte. Ja, nej, men jag trodde inte att folk skulle vara så jävla engagerade genom vilka du följer. Ja, exakt. Liksom. Jag följer ändå 600 personer. Att ja, gå in och bara, du vet, kolla på om någon bild matchar. Det, ni är fucking hängivna, alltså det kan jag säga på en gång. Om min hand är på din röv just nu, jag kommer lämna det osagt. Jag tänkte inte så på det. Tänkte mig inte? Nej! Vad fan? Men den är alltid där. Va? Ja. Ja, det är det faktiskt. Jag tafsar hela tiden på den. Hur kan man inte? Var det något mer du ville ha sagt, typ? Nej, det var klart. Är det så? Är du nöjd med det? Ja, lite låg energi, men det... Jag tycker faktiskt, med tanke på anständigheten, vi rattade det ganska bra. Och jag tror mig, jag kommer klippa det som en motherfucking king. Gosmos. Jo. Gosmos. Nej! Nej, vänta, stopp! Och på vår närhör var på stopp. Ja, men för det var det vidrigaste jag hörde. Ja, men ibland bara kommer... Det var, alltså det var... Okay. Nej. Det var hemskt. Det var typ det värsta. Kommer vi fortsätta ses? Åh, du kan inte ens ge ett bra svar på det. Alltså, efter Gosmos vet jag inte. Jag vet inte var den där kommer ifrån. Vi vill ha en låt. En låt? Ja. Eleonora González. Men va? Nej, vad är det där? Jag tror inte Eleonora González är min och planeta. Eleonora González kom in och planeta. Jag vill ha en gosmos nu. Vem är störst och starkast i skogen? Gosmos, gosmos. Och den så kommer, den kommer ut... 16 april. Första april. Klockan 17. Det här har blivit tramsigt. Jag sjöng alldeles nyss. Vem är störst och starkast i skogen? Gosmos. Förstår ni hur dåligt det går då? Vi gör så att vi kommer runda av för den här gången innan det blir för knepigt här. Vi ses nästa gång. Sköt om er så länge. Nu kommer ni få en 444 limitless hälsning för första gången idag. Backhand först, back. Ja! Har du tränat? Säg wallah, jag har inte tränat. Jag har tvingat mig kolla på alla dina YouTube-videor. Jag har suttit bänkad på mitt jobb på natten och bara... Okej, han gör backhand först, sen vrider han, sen vrider han tillbaka. Också att jag skulle skoja och göra det en gång. Och du bara, man måste ha... Ja, den här sidan först, och det där har suttit i mitt huvud. Jag kan tänka mig det, och jag såg hur mycket du har fattat att det ska sitta i handleden. Jag har aldrig varit kärare, jag kommer gå upp och idka samlag med min... Nej, då ska jag gå hem nu. Ja, men du hinner med en kvickis. Ha det bra så länge, hejdå! Det som jag tagit för många för mig, blivit van vid det bye-bye. En lina flex på min tallrik, hon frågar om tips på sin outfit. Jag sa något tajt och något randigt, hungrig på henne som Benny, men hungrig på henne som munchies. För våra liv är för olika, dina eyes vinner grusa demoner. Vissa saker är meningen, vissa saker är meningen. Och jag vet du har det svårt just nu, men jag lovar dig snart får du le igen. Joko och Lennon, vilse med skylinen, guidar oss hemåt. Du föll för en gang sen till sist, romanser och shit. Trots att du visste jag kanske blir klädd. Hon vill att jag ska ändra ständigt.